Jag har en bagge och jag har fått ett brev, som jag sa. Och då måste jag tyda det. Det står: tack Filminstitutets styrelse. Ja, det är bra. Och så säger han att han känner sig mycket uppmärksammad och hedrad. Kan man känna det när man får ett brev? Det är bra. Han känner sig hedrad. Hedrad. Och det är precis någonting som passar idag. Det är ju heder det handlar om. Eller hur? Ja, tack för det. Jag känner mig uppmärksammad och hedrad. Tack för det. Tack. Baggen och jag tackar. Tack. Och tack. Tack publiken. Tack. Tack alla. Tack för allt.